En man misstänkt för mordförsök sköts i eftermiddags ihjäl av polisen i Uppsala. Mannen ska först ha knivskurit en kvinna i de centrala delarna av stan. Därefter sökte en stor polisinsats efter honom, och när han skulle gripas så knivskar han en polisman i axeln. Då öppnade polisen eld och mannen avled senare av sina skottskador på sjukhuset.